Så tävlingarna ska inte vara några problem. Nej, men jobbigt läge. Ett försök har bara alltså för Angelica Bengtsson. Då är det dags för 100 meter för damer. Med Filippa Sinert, ung Malmölöpare på bana nummer ett. Med danskan Louise Östergård på den andra banan. Här har vi brittiskan Bianca Williams som Europamästare på 4x100 meter. Och så Claudia Payton då, Ullevi-löparen som ju var ganska sensationell inom museumfinal på 60 meter i vintras. Ja, minst sagt. Buongiorno från Italien. Springer på den femte banan. Har ett fint personbästa och säsongsbästa. Och här har vi Nicke Anderberg, apropå överraskning. Hon vann ju överraskande 100 meter på SM i fjol. Anderberg, då bara 18 år gammal. Och så den som varit snabbast den här säsongen, Kristina Knott från Filippinerna på bana 7. Ja, men Claudia Payton som du var inne på har ju haft hade en kanonsäsong inom hus, men dessvärre så har hon på coronan och inte kunnat riktigt få den förberedelsen hon har velat ha, så att det finns nog förutsättningar att putsa på säsongsbästet. Och så bana 8, Irene Ekelund, spårvägen. Ett 100 meter, Payton alltså, bana 4, Anderberg bana 6. Där är fältet iväg och det är en bra start på filippinskan Knott på bana nummer 7 som vill ha ett litet grepp. Irene Ekelund går riktigt bra också. Och där i mitten så är det Buongiorno från Italien som tar hem det. 11.42 och det är motvind i det här loppet, 0.8. Men jag tyckte det var ett bra lopp också av Irene Ekelund. Verkligen, och Irene är ju den här superjuniorstjärnan som verkligen har fått jobba lite i det tysta nu i den här transformationen från junior till senior och jobbar mera med Oskar Jidevall, och han har sagt det att de har vissa pusselbitar de behöver jobba på rent tekniskt, och plattformen finns där. Nu handlar det bara om att intensifiera träningen och repetition och dessutom få tävlingar också, för det är ju skillnad på träning och på tävling, så att hon gör ett jättefint lopp här nu. Där Buongiorno som vinner på 11.42, Knott 2 11.54 och så 11.58 på Irene Ekelund. Det är bra det. Riktigt bra Irene Ekelund som blir trea och slår alltså Payton och Anderberg då. Och kämpat ett bra tag Ekelund för att komma tillbaka. Hon var ju en superjuniorstjärna. Ekelund.